Es cierto, en mi vida, pero en mi vida, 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 en mi vi ska försöka äta lunch någon gång så där mellan 12:15 över ungefär. Om det passar något sån här bra. Ja. Varsågod. Ja. Tack så mycket. Och ja, det här som jag sa förut också, att ställer ni frågor som ni inte vill ska förekomma på utsändningen, då får ni fråga efteråt. Ställer ni frågor under den så kommer frågorna att vara med, men annars blir det bara en och annan nackdel som kommer upp med. Tack. Ja, och det är unika med kommuner eller offentlig sektor överhuvudtaget på det sättet i förhållande till företag, det är ju att ni alla är delägare i er kommun. Och det blir lite unikt just när vi ska använda den här kommunikationsformen också. Jag tänkte uppta de här 40 minuterna då med att prata lite ur ett personligt perspektiv, hur jag och Katrineholms kommun använder sociala medier. Jag har fått möjlighet att faktiskt gå ut en hel del och tala på det här sättet, vilket jag tycker är roligt. Jag möter många trevliga människor. Och jag förstår att jag har en Twitter-vän här, minst en i alla fall, och det är du. Ja. Någon annan? Ja, Thomas Sommer också. Ja, det är bra. Men jag kommer i alla fall att prata lite om utifrån vad innebär den här kommunikationen just för en offentlig verksamhet. Jag kommer att prata lite om förhållningssätt. Ni kommer att förstå mina exempel och så, varför att prata förhållningssätt blir väldigt viktigt. Och det jackar in väldigt bra på tidigare talare här också. Och jag kommer att prata lite om engagemangsform då. Jag ska börja att prata lite om Katrineholm. Det ligger ungefär 57 minuter från Stockholm. Det är det som utgångspunkt, så vi tycker att Stockholm är ganska centralt. Det är en knutpunkt i järnvägspunkt, så finns det just för att det är en järnvägspunkt. Och en kommun som växer, både företag och befolkningsmässigt, och som har ungefär 32 400 personer, 32 410 närmare bestämt. Jag är kommunchef i Katrineholm, och som kommunchef så är jag inte politiskt tillsatt, utan jag är alltså anställd av kommunstyrelsen då, som den ledande tjänstemannen för den här organisationen. Och kommunens organisation omsätter ungefär 2 miljarder kronor varje år, och vi är 3000 anställda drygt. Gäller sociala medier och Katrineholms kommun, så började vi engagera oss i det för inte så jättelänge sedan egentligen. Jag skulle säga 1,5-2 år sedan. Men vi har gjort det väldigt aktivt, och vi har jobbat mycket med interna processer för att faktiskt få till det här förhållningssättet som det handlar väldigt mycket om. Jag har blivit till viss del uppmärksammat, och jag bland annat nominerat till Götapriset för kommunal innovation kring detta område då. Och vi faktiskt ett mejl precis när jag satt här, att jag är inbjuden till Studio 1 ikväll för att prata om det här. Ja, så det var lite trevligt. Studio 1 är det? P1. Det är P1, jag tänkte säga. Det är utan bild. Nej, det kan vara bild också. Men det är... Ja, det är som vi kallar det traditionellt medie. Alltså, det finns nog bilder på hemsidan, skulle du säga. Ja, precis. Men som sagt, om vi ska använda det här i en kommun, så blir det unika, precis som jag sa, att det är någonting, kommunen är på något sätt gemensamt för alla som bor där. Ordet kommunis, det latinska ordet, det står för gemensamt. Det är också samma ord som kommunikation, men det vill till att man involverar sig med alla kommunmedlemmar, precis som ett företag vill involvera sig med de som är kunder eller potentiella kunder. Just för att det är gemensamt. Och när vi har lyssnat här på bland annat Daniel, när han pratade här tidigare, så är det ju väldigt tydligt att just den här kommunikationsformen, sociala medier, lämpar sig väldigt bra för att bygga vida nätverk.
och få folk att engagera sig i frågor. Egentligen så är det ju inte någon större skillnad mot vilken kommunikationsform som helst, enligt min mening. Det enda skillnaden här, det är att vi kan ha möjlighet att ha kontakt med fler människor på ett effektivt sätt när vi använder den här tekniken för att göra det. Som jag har hållit på med sociala medier i 2 år, så har jag i alla fall kommunicerat i 37 år på ett eller annat sätt. I en kommun, när man jobbar i en kommun, är det någon av er som jobbar i en kommun? Är det någon av er som tycker att er kommun borde göra någonting? Ingen har någon krav på sin kommun. Du har lite myndigheter här annars. Du har lite grann kamrater som lyder av lika lagstiftning. Jag hoppas jag har många kamrater här. När man jobbar i en kommun, då när man möter medborgare och sådär, då har man ofta, eftersom man ju är, om man ska jämföra med ett företag och delägare i kommunen, så har man mycket synpunkter på vad kommunen borde göra i olika avseenden. Och vi har varit lite dåliga på att kommunicera det där också. Vi pratar om kommunen som det här organisationsnumret. En kommun är ju en geografisk plats och någonting som man bygger gemensamt. Vet ni varför kommuner bildades? Varför finns det kommuner? Decentraliserade land, ja. Just den kommunala organisationen bildades ursprungligen för att ta hand om sån service som marknaden inte ville bistå med. Och det är fortfarande kommunens kärnverksamhet och ofta det som man relaterar till kommuner för. Vård, skola, omsorg, vår kärnverksamhet. Kommunerna har idag 2 andra uppgifter också. Vad är det? Du var inne på en? Ja. Myndighetsutövning. Som då är delegerad, kan man väl säga, av staten att utföra. Det är ju alltid utemot lagstiftning då. En kommun hanterar ungefär 550 lagar normalt sett i verksamheten som man på olika sätt måste relatera till. Alltså generellt så tror jag man kan säga att de flesta medborgare och även företag, de är mera beroende av den kommunala lagtillämpningen och de landstingliga än de är av den statliga. Det är lite intressant när man pratar om e-government sådär, men ska vi kanske inte göra det här. Det är därför det är så fantastiskt med kommuner. Katrineholm är i synnerhet. Men det var 2 uppgifter. Ta hand om den service som marknaden inte ville ta hand om och myndighetsutövning. Sen har det kommit en tredje. Det handlar om ortsutveckling. Att på olika sätt försöka verka för att just den här platsen där kommunen finns, geografiska området, utvecklas positivt. Och det här är väldigt viktigt att man då relaterar till att det här är ingenting som ska göras av organisationsnumret, utan det ska göras av de som faktiskt finns där. Det är de som äger kommunen, och det är väldigt viktigt att vi låter det synas på olika sätt. Jag ska nu visa ett klipp för bara ett väldigt enkelt exempel på hur man kan jobba med medskapande tillsammans med våra medborgare. Klippet fortsätter ungefär så. Och det där är ett sätt att försöka göra så här, att om någon säger att Katrineholm är Sveriges tråkigaste stad, eller Vingresor är det sämsta resebolaget, så spelar det ingen roll om jag eller du som är avlönad av de organisationerna kommer att stå där och säga nej, det är jättebra här. Det är helt suveränt. För att vi har på något sätt betalt för att göra precis det. Och du kommer att lita mycket, mycket mer på din vän än vad du kommer att lita på mig.
I alla fall just nu. Så det handlar om att bygga saker och ting inifrån. Från människorna som finns på platsen. Och involvera människor. Och det är precis som föregående talare har pratat om här idag. Att få med människor på det här. Och hur gör vi då det? Hur påverkar vi människor? Jag skulle säga att en påverkan överhuvudtaget mellan människor har sin grund i en ömsesidig kommunikation. Dialog. Dialog är alltid är grunden för lärande. Det betyder vägen till lärande, om jag inte missminner mig. Så att öppna upp för en kommunikation, det är A och O. När man granskar den här kommunikationen som då sker, så kan man, när man tar ut en Facebook-uppdatering eller en Twitter-statusuppdatering eller ett inlägg på en blogg, få en väldigt skev bild av vad det är som händer. Precis som om du sitter och pratar med en väninna och man lyfter ut ett fragment av det som ni pratar om, så kan det vara väldigt lätt att missförstås. Det man måste relatera till här, och min erfarenhet av det här, är att man hela tiden måste faktiskt relatera till att det här är en typ av skriftlig kommunikation med varandra. Och saker som vi redan vet, det här är ju Hegel, tes, antites, syntes. Om vi redan har bestämt oss för hur någonting är, så fråga inte om det då. Kommunicera kring saker där ni vill lära er. Inbjud era företag eller era kunder eller era medborgare, i mitt fall då, kommunmedlemmar, till dialog i frågor där ni faktiskt vill lära er, där ni faktiskt vill ha deras åsikt. Jag har en tes, du tycker någonting annat, och när vi är klara så har vi kommit fram till det som vi egentligen tycker tillsammans. Och varför gör vi då det här? Vi gör det för att vi är klokare när vi faktiskt pratar tillsammans. Om det var så att jag hade alla rätta svar, då skulle kommunikation vara någonting som jag inte behövde ägna mig åt. Om jag bara kunde utöva makt och bestämma hur allting skulle vara och jag satt på alla rätta svar. Så är ju inte världen. Det här är en kommunikationsform precis som många andra. Det som blir extremt intressant i den här kommunikationsformen, det är det som man kallar för att det är någon typ av gruppbaserad kommunikation. Det sociala, och det här var ju Daniel väldigt mycket inne på, det sociala med sociala medier, det är ju att det samtal som du och jag har här nu, och det här samtalet kan ju faktiskt ses, om du vill ställa en fråga till mig så kan det ses av miljarder människor runt om i hela världen live här. Och någon av dem kan ge sig in i det samtalet. Vi pratar här, du och jag. Någon av dem som tittar på det här kan snappa upp någonting klokt som du säger och prata om det i sitt nätverk. Du kanske tar med någonting från den här utbildningen hem och pratar med din familj om ikväll. Och det uppstår någonting annat här. Och så vidare och så vidare. Någon slags typ av viral spridning av kunskap eller av information eller av åsikter. Det går därför inte att bestämma hur det här ska gå till. Det går inte att bestämma vilka kanaler vi ska gå ut i eller förfoga över alla de här kanalerna. Spridningen kan vara enorm. Man skickar ju budskap vidare också rent fysiskt från de här platserna. Om jag skriver någonting så kan man välja att skicka det vidare till sitt kontaktnät. Och en sån spridning kan ju vara explosionsartad om det är någonting som man vill ut med. Vi hade en diskussion. Jag är ju ganska flitigt granskad av framförallt lokal media i Katrineholm. Och de ställde en massa frågor, faktiskt runt sociala medier i förra veckan. Och då valde jag att lägga ut de där frågorna på min blogg för att få hjälp med några av svaren. Och det blev en storm som jag inte tror, jag vet inte hur många tusen läsare jag hade på bloggen.
Katrineholms kommun skrev om deras servrar höll på att gå ner. De hade besökare från hela landet. De har aldrig haft så mycket besök. Jag har 125 kommentarer på det där inlägget hittills. Och det är bara exploderat. Och det är precis det här som det handlar om. Någon tyckte att det här var intressant, skickade det vidare i sitt nätverk, så skickade det vidare i sitt nätverk. Och jag tror inte att jag har läst 10% av allt som har skrivits om den här händelsen, som bara var att publicera på bloggen. Det går inte riktigt att veta vad som kommer att hända med saker. Det är människor vi har att göra med här. Det som då blir tydligt, tänker jag, det är att det vi gör här, det handlar inte bara om den här tekniken. Det handlar oerhört mycket om det förhållningssättet. Ett förhållningssätt som bygger på att vi tror att människor alltid är personer. Ett förhållningssätt som tror på att det är bra att vara öppen med saker och ting. Och ett förhållningssätt som bygger på att vi tror att vi skapar saker bättre tillsammans. Och det var lite det som Daniel var inne på när han lite utmanade den hierarkiska strukturen som finns i företag också. Ibland kan jag känna när jag lyssnar på människor som pratar om sociala medier att man pratar väldigt mycket om någonting helt annat egentligen. Man pratar om en kultur, om ett förhållningssätt där faktiskt människor mer flätas samman i nätverk och skapar bättre saker tillsammans och skapar större mervärde. Hur som helst, när man inte är med i den där världen, då är till exempel en sån här sak som att vara personlig, kan vara jättesvårt att relatera till. Till exempel som du inledde här nu, jag företräder ju ändå en organisation som också har myndighetsutövning som sin gärning. Och får jag då uttrycka mig i jag-form? Jag inledde min karriär i den kommunala världen. Eller en bit fram i alla fall. Jag behöver inte ta med på hela resan. Jag har i alla fall jobbat som socialsekreterare. Jag är socionom. Jobbat som socialsekreterare. Och när jag kom ut från socialhögskolan så hade jag så höga tankar om hur det här skulle bli. Och framförallt ur ett rättssäkerhetsperspektiv. Och nu vet jag, satt där med mina klienter. Jag bedömde rätten till ekonomiskt bistånd. Och jag satt med mina klienter där och det var respektfullt och det var fint. Och så var det ibland så att de fick inte det som de ville. Och då så var jag mycket korrekt. Jag kunde gärna lära ut en del av lagboken. Jag tog fram de här rutinerna och det var väldigt, väldigt korrekt. Och det ska det vara. Men jag kom på en sak. Om jag hänvisar till någon annan i det sammanhanget än mig själv, så skapar det en jättestor frustration hos människan. För att det går inte att vara arg på en organisation. Det är därför Ving och Telia skriver under med sina namn. För att man måste våga vara person. Så skillnaden om jag sa så här, socialtjänstlagens paragraf 6b, hette den i alla fall på den tiden, säger att du har inte rätt att få ett extra bistånd till den här barnvagnen. Du har rätt att överklaga här i pappret. Skillnaden om jag säger så här att min bedömning är att du enligt den lagstiftning som finns och våra riktlinjer inte ska ha pengar till den här barnvagnen just nu. Därför att du fick det för 2 år sedan när ni födde ditt förra barn och det går att använda det. Varsågod, du kan överklaga det här, du har all rätt att göra det och så här gör du. Jag kan hjälpa dig med det också. Det är något helt annat. För att om jag uttrycker min jag-budskap så skapar jag ett möte. Men man kan aldrig ha en relation med en organisation. En relation är alltid med en person. Och därför är vi på de här sociala medierna. Och för att kommunicera överhuvudtaget. Personer. Vi är inte roller. Vi är inte organisationer. Vi är personer. Men det här kan ju vara jättekonstigt. Hur kan den här kommunchefen i Katrineholm, här skriver han, skriver om tankar kring uppdraget, kommunen, sociala medier och offentlig sektor, livet, vem tror han att han är, och personligt ledarskap. Här blandar han friskt
inlägg om hur globaliseringen påverkar Katrineholm med sina tankar om vad livets mening är. Är inte det ganska konstigt? Jag skulle säga att om man inte liksom är med och aktivt agerar här eller har en acceptans för det förhållningssättet här som faktiskt är personligt, så kan det här bli väldigt, väldigt svårt att hantera. Jag tror på att det är viktigt att våga vara person. Så därför så gör jag på det här sättet. Det som är knepigt i myndighetssynvinkel, det är ju det. Nu vet jag inte vad du hade för delegation som socialsekreterare, men i många myndigheter så är det ju så att den som hanterar ett ärende inte har delegation att fatta beslut i ärendet, utan det ska tas på en annan nivå. Ofta gör man det klumpvis, så att säga. Skatteverket löser det på ett tycker elegant sätt. De beslutar nämligen inte, men de bara berättar någonting ungefär hur de tror. I något fall har de skrivit till mig: myndigheten avser att beakta dina synpunkter och sådär. Det är sättet då att kringgå den här formella strukturen, men det är ofta så att individen har inte delegation att fatta det beslut som är förfrågat. Det är inte alldeles enkelt att hantera. Jag tror absolut inte på att bygga upp en organisation på det sättet. Jag tror på långtgående delegation. Men du har lagstiftning ibland som gör att du kan inte göra det, för det står vem som ska fatta beslutet, och det är inte handläggaren, utan det är nämnden och sånt där. Jag förstår att det måste vara på det sättet enligt lagstiftningen, men jag tror inte att mötet där kommer att bli bra. Det kan jag hålla med om. Men däremot så är det svårt att veta sen hur man ska, det som är överklagat och sådär, om man inte har ett beslut. Så så det är lite komplext det i alla fall. Även om man är det är mycket komplext. Det andra, jag brukar alltså prata om förhållningssättet utifrån att vara personlig, öppen och medskapande. Det andra då, det är att vara öppen. Öppenhet. Ganska svårt. Normalt sett om man får en ledande befattning eller ett jobb eller har en roll överhuvudtaget, då förutsätts ju att man kan någonting. Och att man faktiskt har en lösning på saker och ting som man är satt att ledda eller att arbeta med. Men att vara öppen handlar inte om att vara öppen med lösningar på problem. Att vara öppen, det handlar om att faktiskt vara öppen med, ska man säga, rådata. Hur det faktiskt är. Inte tolkat. Till exempel så lägger jag ut på Twitter varje dag vad jag gör. Det står att jag är här idag till exempel. Vilket många säkert då kan ha synpunkter på. Och då kan vi inleda en dialog kring det. Men det handlar om att bjuda in och faktiskt vara öppen. Det handlar om, här publicerade jag för några dagar sedan, det är mina kreditkorts- och representationskostnader för 2010. Att våga vara öppen och bjuda in. Då kan jag få en fråga så här: 693 kronor på ICA. Var det någon som skrev på den här? 693 kronor på ICA, är det Toblerone? Och det är väl en jättebra fråga. För det är faktiskt medborgarnas pengar som jag hanterar. Och då har du rätt till den insynen. Och jag håller inte längsta försvarstalet när jag lägger ut det där och motiverar alla kostnader. Utan är det någon som är intresserad av det, då får de ställa en fråga. Öppen med rådata och så får man ställa en fråga. Och är det ingen som är intresserad, då är det fine. För övrigt var det fläskfilé. Det är 7 personer. Framgår också på bloggen. Kanske inte vad man gjorde med det. Jo, det framgår att det var i samband med en konferens med Troel Troedsson som för övrigt var så pass dyr så att vi valde att livesända konferensen för att kunna sprida den i hela världen. Och jag skickade också med länken så att personer skulle kunna se att det faktiskt skapade ett mervärde att vi satt med Troel Troedsson på kvällen efter att vi hade betalat honom för den dyra konferensen. Det tredje då. Medskapande. Att faktiskt tro att vi skapar saker bättre och ting bättre tillsammans än vad vi gör var och en. Att faktiskt, om vi vågar att lyfta in personer innan vi har en lösning, så kan vi tillsammans ta fram lösningen på problemet. Och här har jag funderat jättemycket på, ibland ser jag ut och talar så här, så brukar jag prata mer om ledarskap. För det här anknyter väldigt mycket till ledarskap överhuvudtaget.
vi säger medskapen och när vi säger att alla säger att det är viktigt med delaktighet i en organisation. Är någon som jobbar i en organisation där delaktighet inte är viktigt? Nej, alla tycker att det är viktigt. Men vet ni vad jag kommer på? När vi sitter i ledningsgruppen, vi har ett problem. Och så sitter vi där i ledningsgruppen och vi kanske åker iväg några dagar också för ett stort problem. Och så vi bollar och vi gnuggar och vi är kloka personer och vi har dialog där. Och sen kommer vi fram. Här är lösningen. Det är det här vi ska göra. Nu kommer det. Och sen går vi ut och så har vi delaktighet. Om våran lösning. Och då säger människor så här. Men jag känner mig inte delaktig. Nej, tro tusan det. Eftersom man inte faktiskt visste att det var ett problem. Så lägg fokus, om man ska göra någonting i en organisation, så ska jag säga, lägg fokus på att prata om problemet. För då kommer människor naturligt dels att vara medskapande, men de kommer också faktiskt att acceptera kanske lösningen eftersom de visste att det var ett problem. Det här är ett exempel på hur vi jobbar då med delaktighet. Här fick vi ett politiskt uppdrag att vi ska hjälpa till att minska den digitala klyftan. Och då så hade vi en idé här att det är väldigt många som inte är på de här digitala kanalerna. Vi känner att vi måste ligga kvar de andra kanalerna. Vi har ett ansvar att alla får information, men vi vill ju gärna att fler ska vara intresserade. Någon som inte känner till vad digitala klyftan är? I alla fall, då tänkte vi så här. Kan vi lyfta över våra digitala kanaler till någon slags analog form för att få människor att mer generellt, de som inte tar in det digitalt, att bli intresserade för att göra det? Det var min idé. Och så la jag ut den på bloggen och så blev det en diskussion där som kom att vi kommer att göra det här, men vi kommer att göra det på ett helt annat sätt än vad jag hade tänkt från början. Det är medskapande, eller crowdsourcing som man säger. Precis som föregående talare har pratat om här så handlar ju det inte om att alla direkt måste in och etablera sina sociala kanaler. Jag brukar säga när jag talar så här att vi är alla på sociala medier redan och våra företag eller organisationer är redan där för att det har pratats om oss. Någon gång har det pratats om oss alla. Så det är precis som föregående. Vi måste, kan börja med bara att lyssna. Vi kan börja med bara att lyssna. Jag lyssnar på bloggar som skriver om Katrineholm till exempel. Ligger en sökning och kommer in i mina RSS-läsare varje dag. Jag visste inte att det var fest den här kvällen till exempel. Här går jag in också och kommenterar om det är saker som ligger inom mitt ansvarsområde. Det allra bästa exemplet på det som mig veteligen var, jag fick ett möte som var avbokat så jag hade lite extra tid. Och så fick jag träff på en sån här blogg och då var det en tjej i 17-18 års åldern. Som tyckte att Katrineholm, det var nog världens tråkigaste stad. Allt var fel. Torget var tråkigt, maten i skolan var dålig, allt var uruselt. Jag tänkte såhär, nu ska jag engagera mig. Nu. Men hur gör man det? Man kan ju inte gå in och säga såhär, nej, torget är inte alls tråkigt. Det har faktiskt ritats av arkitekten, det går ju inte, eller hur? Då måste försöka jobba med medskapande då. Så jag försökte svara av alla hennes frågor och liksom, ja, så hade man kunnat tänka om det, om du vill vara med i den här fokusgruppen kan du göra det, ring gärna till kostchefen så kan, ja, och hur skulle du kunna bidra till det här och så vidare och så vidare. Nästa morgon fick jag träff på samma blogg och hennes första inlägg för den dagen var så här, satte på datorn på morgon och vet ni, Katrineholms kommunchef har varit inne på min blogg. Jag trodde förstås att det var ett skämt, men det var verkligen. Och sen bloggade hon i många dagar därefter om vad hon kunde göra för att skapa den här platsen till någonting lite bättre. Och det är att lyssna. Det är bara att lyssna och sen välja att gå in lite mer. Men man måste i alla fall börja med att lyssna.
Vi gjorde förra veckan så var det en artikel i Katrineholmskuriren kring den nya SFI-undervisningen. Samhällsinformation tror jag det heter att man ska ge, och vi har en ny modell för det här som vi är stolta över. Den här plockades upp av någon blogg som jag tror inte tyckte att alla människor var lika mycket värda. Jätteviktigt att lyssna även på det. Att veta att våra bilder och det här liksom också tolkas på det sättet. Hur kan vi då hantera det? Jag söker på Twitter. Det här är en skärmdump från en... När man använder Twitter så använder man väldigt sällan själva webbklienten för Twitter, utan man har program som är installerat, och det här är från programmet som heter TweetDeck. Som jag sa, jag söker på saker som skrivs om Katrineholm, om ledarskap, och så ger jag mig också in i diskussionen om det. Jag lyssnar, jag måste börja med att lyssna. Sen kan vi börja med att interagera, att faktiskt ge sig in, prata och vara där. Men jag tycker precis som någon sa tidigare här att det behöver inte handla alltid om att man ska gå in och svara faktiskt på vad alla säger. Utan folk svarar varandra ganska bra. Framförallt om en kommunal verksamhet. De flesta har en åsikt om hur det fungerar eller inte fungerar. Och kan ge varandra tips och råd. Men det handlar ju också, tycker jag, om att man kan ju gå in och agera. Och då kan man ju använda olika typer av sociala medier för det. Och jag använder primärt en blogg som heter kommunchef.com. Jag använder ett eget Facebook-konto, facebook.com/kommunchef, om ni vill. Har kontakt där. Och Twitter. Twitter.com/kommunchef. Det är mina tre primära kanaler som jag använder. Och sen använder jag ju väldigt många olika tjänster för att flöda in material till de här. Bilder och video och ljud och delning av presentationer som den här till exempel. Så, man ska försöka sy ihop det här lite innan era tusen frågor då. Vad kan sociala medier erbjuda för kommunmedborgarna och för kommunen? Det var titeln på det som jag skulle prata om. Jag tänker att genom att finnas i de här kommunikationskanalerna så kan man, i och med att vi bildar ett nätverk, en relation, känna en större närhet till sin kommun, som också är en person. Många personer. En organisation är alltid, så att säga, personerna som är i organisationen som skapar värdet. Det innebär lärande. Jag brukar säga att jag tycker att nätverket som sådant är en underskattad kompetens. Det här accepterar vi när vi rekryterar på vanligt sätt. Vi vill gärna rekrytera någon som redan har ett nätverk någonstans. Men jag skulle säga att om du kan behärska och ha ett bra nätverk på sociala kanaler, så är det också en del av din kompetens. För jag ber ofta om hjälp den här vägen. Och jag får ofta hjälp. Och jag hjälper väldigt många andra också. Så tillsammans så kan vi skapa så mycket mer i det här nätverket än vad jag faktiskt kan göra. Personlighet. Att våga vara personlig. Att någon måste personifiera kommunens olika verksamheter. Och avslutningsvis då. Det är faktiskt kommunmedlemmarna som är kommunen. Inte organisationsnumret. Så låt det synas. Eller om ni är ett företag. Det är ju, vad är det som ska försvinna, brukar man fråga sig, för att vi inte ska finnas längre. Det är ju våra kunder då. Så att det är väl helt enkelt ett utifrån och in perspektiv på det vi gör. Bara en standardfråga först. Telia hade mest män, Ving hade flest kvinnor. Hur ser du ut i Katrineholm? På de sociala kanalerna, tänker du? Ja. Har du någon färsk analys på det? Mm, ganska. Ja. Vi har en liten övertag kvinnor, men inte mycket.
Liten över topp kvinnor. Mitt emellan Telia och Ving, med andra ord. Alltså. Ja, just det. Sen är det ju, precis som föregående talare har sagt här, så är mönstret hur man interagerar olika mellan män och kvinnor lite grann. Där män, som på, om man gillar Facebook då, att man trycker gilla-knappen, liksom, det kan män göra. Men kvinnor är mer för att kommentera och sådär. Men det där ger sig. Men det är inte så att vi bara når liksom 19-åringar, utan vi följer den här kurvan som Daniel visade. För mig så är det så att Twitter, väldigt få katrineholmare. Väldigt mycket opinionsbildare, journalister, politiker, lite IT-folk. En del kommuner. Men Facebook, mycket, mycket katrineholmare. Och bloggen, bred. Den är kopplad till allting annat. Men jag skulle väl tro att hälften kanske av dem som läser bloggen. Det är svårt det där med, ja, ni vet, själva när ni mäter statistik. Man vet inte alltid riktigt var statistiken, eller var det kommer ifrån, så att säga. Man skulle tro att hälften av läsarna kommer från Katrineholm ungefär. Eller bor det. Kommer upp sig från Katrineholm. Ja. Har ni sociala medier i förvaltningen också? Alltså man tänker, ja, ja. Bygglovshantering och sånt där. Och sånt. Så inte än, ska jag säga. Men vi kommer förstås att ha. Det tror jag alla kommer att ha. Om man ska bedriva en sån här förändring, så handlar det ju väldigt mycket om att det här, det går inte att säga till någon så här, du ska börja blogga. Det är min uppfattning. Det går inte att tvinga någon till att använda sociala medier, utan man måste vilja. Man kan nämligen inte tvinga någon till att vara personlig. Man kan tvinga någon att göra någonting. Jag kan tvinga någon att skriva en viss sak, men jag kan inte tvinga någon att få med det här när jag gör det. Så att vi jobbar väldigt mycket med inspiration där. Men vi har ju många bloggar. Ja, alltså, vi har i kommunen själv på Facebook, eller? Ja, ja, visst. Vad händer om man ställer en fråga till byggnadsnämnden där i så fall? Då ser vi till att få ett svar. Okay. Absolut. Men det, man måste få det nära verksamheten. Där har vi en väg att gå. Vi har många bloggar, framförallt biblioteksverksamhet, kulturskola och sådana saker, olika sidor som man använder i skolan och så. Så att vi sammanställer det enligt våra riktlinjer då. Så riktlinjerna reglerar både vår interna användning, hur det går till och hur vi ska synas utåt. Och en av de viktigaste poängerna med våra riktlinjer hur man syns utåt är att vi på katrineholm.se/sociala-medier samlar all vår aktivitet i ett flöde. Alla våra olika kanaler. Så att man inte ska behöva gå till alla olika ställen, utan det finns samlat på ett ställe. Och det jag gör är bara en liten del av det. Mer frågor från dig. Känner du dig ensam bland kommunerna, eller säger du att du hör till en växande krets? Eller? Jag brukar säga så här till mina kollegor i kommunchefer. Så här, ni är fantastiska att kommunicera. Ni har bara inte hittat den här arenan än. Du känner dig lite ensam ibland? Nej, de flesta är inte som jag, men uttrycker mig så. Det kan vara. Men har du några andra kommuner som liksom... Absolut. Är likadana lite grann sådär? Jag tycker att det finns kommuner som är helt fantastiska. Borås tycker jag är jättebra. De har fått in väldigt mycket med sina förtroendevalda också. Och det är ju väldigt, väldigt viktigt att få med de förtroendevalda på ett bra sätt. För mig som tjänsteman så blir det så att jag får ju svara väldigt torrt på frågor ibland. Om jag inte kan hänvisa dem vidare till de förtroendevalda. Men de flesta människor har synpunkter på är själva verkställigheten. Det kan jag svara på. Borås är väldigt bra. Det finns mycket bra bloggare som är från kommuner och kommunchefer och sådär. Så det är ett område. SKL har precis gjort en genomgång av alla kommuner som använder finns på deras webbplats. Okay. Så det finns många som gör väldigt mycket bra. Men jämfört med hur vi skulle kunna använda det så finns det en lång väg att gå. Du kommer med på lunchen också, eller? Självklart. Då har ni alla möjligheter om ni slår ner vid rätt bord eller eftersom frågan. Stort tack! Tack!